Klara, färdiga, kör! Det är något som tar emot. Det där är det. Man ser vart det sitter. Ja. Det är bara som en gas som tar nu. Nu, rulla! Ålder, du har satt för mycket snaj på den. Ja! Nej! Ja, börja. Nu kommer den. Färdiga. Starta. Efter en krasch. Han kraschar där borta. Där. Men! Ja, hur går det här då? Det går bra. Ja, bra. Va?